Joel här. Nu tänkte jag bara berätta att det är 5 veckor kvar tills Liseberg öppnar. Och då är det invigning av den nya attraktionsjätten Loke. Så då ska jag dit och åka. Så då hoppas jag att ni också kommer dit. Att vi kanske träffas där. Då ska jag ha en fan-träff där. Ni får gärna träffa mig om ni vill. Ta en selfie och så. Så hoppas vi ses på Lisebergs premiär den 22 april. Ja, hoppas vi ses då. Hej då!